Man behöver inte mer än Malmö, då har man liksom hela världen. En lugn stad som inte försöker bevisa någonting riktigt. Jag är stolt att jag bor här i Malmö. Bästa stad, Malmö. Det är ju min hemstad och så är det bara. Jag är faktiskt här nog 4-5 månader i veckan. Om man går in så kan man vara trött, det kan ösregna. Så när man går ut så är man pigg. Man känner sig alltid som en ny människa. Jag just nu att jag gör en nudelrätt som heter bien bien. Och namnet får man från ljudet som vi skapar när man slår till den på bordet. Är man en matälskare så ska man komma till Malmö. Här finns det en stor variation av det. Nästan alla som bor i Malmö, de känner hela trappan. Att alla kvinnor får jobb och får alla kvinnor ut, inte stanna hemma. Vi är blandade svenska invandrare från olika länder. Mycket glädje, det är action i Malmö. Jag har bott här i 25 år ungefär. Det är en lugn och skön stad. En stor småstad kan man väl säga. Jag gillar Malmö för att det är liksom en ganska bekväm stad. Man kan liksom cykla överallt och vara överallt på ganska kort tid. Kunna vara vid havet på 10 minuter. Vara här på 10 minuter och sen cykla till jobbet.